Hej, vi har kommit fram i hösten igen här och vi tänkte återuppta våra informationer om våra kommunstyrelsemöten. Vi hade ju ett avbrott efter i våras. Ja, på grund av coronapandemin så har man ju rekommenderat att man ska sitta med större avstånd mellan ledamöterna, så det är därför vi har kommunstyrelsens möten i en större sal nu, så vi kan ha större avstånd mellan ledamöterna. Några av de punkterna som vi tog upp på kommunstyrelsen igår, det är att nu har vi lagt ett nytt förslag till kommunfullmäktige angående budget för 2021. Viktiga delar i den, det är att vi lägger extra pengar nu för till arbetslivsförvaltningen. Vi har personer som behöver ett individuellt stöd, kan man säga, för att komma in på arbetsmarknaden. Vi lägger också extra resurser på social oro. Det är så att våra nämnder och förvaltningar i kommunen lägger ganska stora resurser på det här, men nu tillskjuter vi ytterligare 2 miljoner utöver de satsningar som redan görs då inför nästa år. Och stärka samarbetet med föreningslivet och med civilsamhället i övrigt, som medborgare i Lysekils kommun och föreningarna är ju väldigt viktiga för oss för att vi ska nå framgång i det här arbetet. Vi lägger också resurser på att prioritera miljö- och klimatarbetet i kommunen. Det är ju någonting som många kommuner jobbar med och har stärkt ganska rejält nu på senare tid. Vi ska bland annat jobba fram en ny energi- och klimatplan i kommunen. Och vi måste också i allmänhet jobba och implementera Agenda 2030-arbetet i alla verksamheter i kommunen. Så det är en viktig del i budgeten. Utöver budgeten så har vi också lagt fram ett förslag till en ny näringslivsstrategi och hur kommunen och näringslivet ska kunna jobba tillsammans för att utveckla företagsklimatet i kommunen. Vi hade en ganska omfattande rapport om social oro. Det har tagits fram av förvaltningen för enheten för hållbar utveckling. En rapport där man har analyserat och gått igenom alla verksamheter, intervjuat våra tjänstepersoner som jobbar i den här verksamheten, och vi har också fått ett stort antal förslag som ska implementeras i verksamheterna för att stärka trygghetsarbetet i kommunen framåt. Vi har jobbat ganska intensivt senaste året med att behandla motioner som har inkommit till kommunen, och vi behandlade 10 stycken motioner på kommunstyrelsemötet som nu går upp till beslut i fullmäktige. Flera av de motionerna har handlat om konkreta frågor kring fastigheter. Det har varit mycket diskussioner kring skolor, idrottshallar och andra fritidsanläggningar. Där diskussionen pågår just nu hur vi ska jobba och tänka långsiktigt och på flera års sikt framme i kommunen. Så det är en diskussion som vi åter har sett nu när vi har under motionsbehandlingen här med flera nya förslag. Tack så mycket.